Ja, hej. Eli heter jag. Jag heter Nils. Ja, vem är det som frågar jag? Ja, Eli heter jag. Jag ringer från Sensum i Uppsala. Jag ringer inte i någon försäljning eller så. Var ringer du ifrån? Alltså, Sensum. Sensum i Uppsala? Ja, ja men precis. Vad sysslar man med då? Ja, men precis. Vi sysslar idag med att komma ner räntekostnader på lån och krediter i samband med våra samarbetspartners. Du har då ringt en riktig lyckoträffat, kan jag säga dig. Vad sa du där? Du har ringt en riktig lyckoträff idag, kan jag säga dig. Jaha. Mm, ja. Nej, saken är ju den där att alltså, eftersom inte beloppet för räntan skapas i lönetillfället så har vi en evigt växande icke-produktiv belastning på själva det finansiella systemet. Mm. Alltså, nya pengar skjuts med ett likviditetsunderskott i hela ekonomin. Ja. Det är detta som gör att det oundvikligen blir skuldmättat och det är det som då gör att alltså den finansiella belastningen på det allmänna betalningsmedlet som skenar. Och det är det vi ser konsekvenserna av idag. Då, att det fattas pengar om skola, sjukvård, äldreomsorg och så vidare och så vidare. Alltså, ja. Detta finansiella system som du och jag lever i idag. Det står i väg sedan ändå nu. Man kan säga att vi står i en återvändsgränd och där är vi bara så runt. Ja. Ja, det måste du väl förstå om du ringer runt och erbjuder lön till kunder. Nej, jag erbjuder inga lån. Det är det. Jag säljer ju inga lån. Men jag ni samlar dem och sen talar lite mer finansiering från årstjänst och sen blir det plötsligt billigare. Ja, nej, vi tar inte betalt för våra tjänst. Ingenting sånt. Men jobbar ni gratis då? Vilka finansierar nej, jag? Ja, bankerna. Aha, de måste jag. Ja. Ja, och ni får det gratis och får det mycket bättre. Ja, nu var det ju danskarna. Jag bjuder till och med pengar. Det var ju minusränta där, det läste jag förra veckan. Alltså, de erbjuder ju liksom, du får 1% betalt för att löna pengar liksom. Det är ju därför räntorna kan ju bara gå i en riktning nu och de är ju på noll nu. Och om detta system ska fortsätta, alltså det kräver evig tillväxt, detta systemet. Alltså evig kreditexpansion. Vi måste fortsätta löna för att haverera systemet av sig själv liksom. Monetärmekaniskt fundamenta. Ja, men som du säger, vet du, men räntan har ju höjts. Om det var på. Alltså det har ingen mekanisk koppling mellan vad Stefan Ingves, alltså världens bästa gissepetter nummer ett, alla kategorier. Alltså det har ingen mekanisk koppling mellan Riksbanken och de privata affärsbankernas kreditgivning. Alltså penningmängden, alltså problemet börjar ju hos de privata affärsbankerna och där du går in och lönar pengar och skriver på skuldhandlingen. Och sen bortförs ju den till monetära inlöningssystemet. Och det är väl fred och fröjd, men problemet är att räntan, alltså beloppet för räntan skapas ju inte vid det tillfället. Att man skapar 100 kronor, men man skapar inte den kronan för att betala räntan. Nej. Jag förstår vad du menar. Alltså, nej, men det är inte ditt fel. Men alltså detta finansiella system som du och jag lever i nu liksom. Det är det som du jobbar med. Ja. Jag jobbar ju också inom det liksom. Alltså det är på väg att bytas ut nu. För det är metacykliskt skuldmätat. Alltså det är inte bara det att det är en aktiebubbla. Det är inte bara en bostadsbubbla. Utan det är det allmänna betalningsmedlet i sig som är skuldmätat. Alltså sist det hände år 1345. Och det blev en hel del lidande efter det. Och då var dessutom banksystemet bara lite utbyggt i Europa. Idag är det globalt sammankopplat liksom. Precis. Mm. Ja. Så, alltså, jag vet om att du bara gör ditt jobb. Jag förstår det. Och detta är inte ditt fel och det är inte mitt fel. Men enda sättet att vi löser detta för att minska alltså, det kollektiva lidandet är att vi adresserar detta problem tillsammans. Ja, men precis. Ja. Finns ju verkligen folk där ute som behöver... Ja, men behöver våran hjälp så att de blir av med sina skulder mycket snabbare. Alltså grejen att detta systemet går inte. Alltså det kan bara bli mer och mer skulder. Eftersom att nya pengar föds med ett evigt växande likviditetsunderskott. Det går inte. Alltså vi kommer omöjligen ur detta. Liksom. Vi kan inte löna oss. Alltså vi kan inte löna mer för att bli skuldfria. Alltså systemet är upp och ner och in och ut. Och bak och fram jämt emot vad gemene man har för uppfattning om det. Alltså jättemånga vet, jag tror till och med du är helt säker på att alltså, du vet vad pengar gör. Ja. Man kan till exempel köpa mat eller man kan få lön eller så. Men väldigt få, alldeles för få, vet inte vad pengar är för någonting. Nej. Och pengar är uppdelat till två saker. Och så har jag hört att vi är väldigt långt framme i det kontantlösa samhället, va?
Ja. Mm. Vi har idag 2% kontanter. Alltså pengar är inte ett slagsbrev. Alltså pengar är 2% kontanter, sedlar och mynt. De andra 98% är privatbankernas räntebelastade krediter. Och det kan inte bli något annat än skuldmättat med det här monetärmekaniska fundamentet eftersom Kinas situation bygger på vad den gör och den kräver evig tillväxt. Ja, det är ju då, ja, precis som man har kreditkort tänkte du på där. Ja, hela systemet är upp och ner och bort fram. Ja. Och jag menar, det här vet väldigt många runt omkring i världen. Men det pratas inte om det i Sverige. Utan det är locket på. Alltså, det är inga politiker som lyfter frågan varken på lokal, global eller internationell nivå. Det är hushus. Och det är ju eftersom att pengar genomsyrar allting i samhällsstrukturen. Så kan det ju vara så att om nu riksbankschefen sitter på perioder om 5 och 6 år och vi röstar vårt fjärde, så kan man ju ställa sig frågan, vem är det egentligen som styr vem? Ja. Ja, men du, jag ska inte ta mer av din tid. Men det du borde göra, alltså det du faktiskt, alltså allvarligt talat, det du borde göra för både din och min skull och våra barn och barnbarns skull är att du sätter in i vad pengar faktiskt är för någonting. Och inte vad pengar bara gör. Ja, precis. Ja. Nej, och, men det har jag fått lära mig sedan jag var barn. Av min far. Ja. Vad pengar är för någonting. Men har han lärt dig vad skuldmättnad är för någonting? Ja, man ska inte ta skulder. Eller vad säger man, ska inte ta lån och sånt. Ja. Får man verkligen inte. Ja, fur och fur. Liksom. Kan betala av det. Ja, men vi kan inte betala av alla våra lön med detta. Så vi har ju mer, alltså vi har mer skuld nu än vad vi har medel att betala tillbaka skulderna med. Alltså även om vi samlar alla våra pengar, så både dina, mina, staten, kommunen, alla pengar, och betala av våra skulder. Ja. Så vi har fortfarande flera miljarder i skuld. Vem är det vi är skyldiga liksom? Jo, ja, bankerna. Vi är skyldiga bankerna. Ja. Ja. Du, knappa in på, har du penna och papper framför dig? Vad sa du? Har du penna och papper framför dig? Nej, tyvärr. Nej, men då får du lägga detta på minnet du. Dfreja.se. Dfreja.se. Det är en autonom penningreform för oss. Och så vitt jag känner till så är det de enda i hela Sverige som pratar om detta problemet. Och det berör oss allihopa, oavsett om man kallar sig AIQ-are eller om man är från Norrland eller om man är kille, tjej eller vad det nu är, allting där mitt emellan. Liksom. Det berör oss allihopa. Ja. Och det berör oss allihopa. Ja, så är det. Så kolla upp det. Men jag får kolla. Ja, jag får kolla upp det. Det gör du rätt. Ja, jag ska tack det. För att du ringde. Ja, men har du så bra nu. Ja, detsamma. Tack. Tja. Tack så mycket. Hej då. Hej.